Hej allihopa, everybody, och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt spel här på min kanal, Poly Bridge 2. Jajamän, ett nytt spel på min kanal och ett nytt spel i och med sig självt, för att det här spelet kom ut för inte så länge sedan. Och det är några av er som vill att jag ska spela det här spelet, så jag tänkte vi kan testa det. Och jag har sett att han, den där Stamsite, jag vet inte om ni vet om det, men han, den där Stamsite, har spelat det här spelet. Och mitt mål är att bara vara bättre än honom. Hur svårt kan det vara, liksom? Vi ska i alla fall bygga så himla bra broar, så han kommer inte ha en chans ändå. Kolla här, vi ska få en minibuss att åka väldigt bra, väldigt långt. Och jag tror att det här är det lättaste sättet att bygga en bro. Och där har vi en bro som kommer funka på första försöket. 1, 2, 3, pang, boom, bam. Du kommer gå hela vägen i mål. Var inte ens svårt. Bridge of steel. Steel is much stronger than wood, but it also very expensive. Very expensive. Måste vi bygga en hel bro, känner jag. Kan vi inte bygga en bro? Vänta, om vi gör sådär. Och så bygger vi så här. Pang, boom, bam. Bygger vi... Fast det känns, nej, okej, det känns dumt. Jag vill inte göra det halvdant. Jag vill göra det bra. Okej. From this direction we go bonk, and then we go bink, bunk, and we try it out. Varför ska han hit bort? Det finns ingen. Varför har du grus här och varför ska du med grus dit bort? I don't get. Vi kanske kommer att åka på lite problem här redan på den andra banan vi kör. Never mind. Kolla vad mycket vi är under budget. Och det tar ju inte... Alltså det behöver ju inte ens ta i. Jag tror jag byggde för bra bro. Till och med. Easiest game I've ever played. Ja, oh, nu ska vi se. Fuck, jag kan inte se leaderboarden ändå. Jag tror bara han, den här Stamsite, är för rädd för att visa sitt resultat. Medan jag här liksom... Verkligen håller mig under budgeten. Och klarar det hur lätt som helst. Vad betyder det här? A1 och A2. Oh, there's gonna be a boater here. So we have to make something that's not in the way of the thing that we do. Så vi kommer behöva ganska brant här, tänker jag. Och sen, ja, sådär kanske. This easy, yes. Easy peasy, lemon squeezy. Så där tänker jag. Och sen så behöver vi bara stabilisera den här. Och sen så tänker jag att vi gör en vanlig klassisk bro. So how about we do steel. Hur mycket kostar det egentligen? Ja, men fortfarande under budget, så det är ganska lugnt. Och kolla här vad bra det går. Oh, yes. Easy game. Så lätt. Checkpoints. Budget. $22,000. Oh, checkpoints. A1 ska upp dit. Så. There we have one bridge. And... this will be the other one. Det här kommer bli en hängbro. Lite mer. Kan vi göra så här. Vi flyttar ner den så, så, så. Nu måste vi bara få det här att hålla också. How about ponk? Och bonk. Och sen så gör vi en ner med den här. Ner med den. Och sen då kan vi ta ner den. Och så kan vi ta ner den. Och så kan vi ta ner den. Och så kan vi ta ner den. Då kommer de närmare. Så då kan vi ta en plonk on the clonk. And now we will have a working bridge. 1, 2, 3. Vi har fortfarande några problem som vi måste lösa här. Men det kan jag lösa enkelt. Okej. Så vi behöver bara alltså förstärka den här med en bonk. Bink. Spink. Bronk. Tokonk. Bank. No. Spink. Bink. Bonk. Bank, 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 bank. No. Bink, bank. Bink, bonk, bonk, bank, bonk. Nu. Det där kommer funka. Det där kommer hålla. Look at this. You grab that and you grab... Fan vad jag är bra. Use hydraulics to create a drawbridge. Oh, nej. Nu kommer vi in. Would you like a tutorial on hydraulics? No, I know how to do hydraulics, okay? Okej, så det här med hydraulik kan inte jag. Okej, så nu tänker jag, om vi kan få det här att hålla ihop med bara trä, så hade liksom folk blivit glada. De som jag bygger broarna åt hade blivit glada åt att jag kan hålla det till
trä och inte metall. Det här borde gå. Vi är på 19 000 kronor dollars budget och 25. Nej, vi är under 20 000 och budgeten är på 25 000. Will this work? There will be no issue today. Alltså jag är så bra på att bygga broar. Kolla där. Och sen så går de ihop som bara så. Sitter ihop, kör du över hur lätt som helst. Du väger ju ingenting. Kör du nästan för snabbt över. Det var liksom inte ens en utmaning. Vi håller oss under budget hela tiden. Det är inte ens svårt, det är inte ens svårt. Stamside, varför tycker du det här spelet är svårt? Jag är bäst på det här spelet. Sometimes jumping the gap is the best solution. First jump. Oh my god. Jävlar vad långt du ska. Då ser jag hur mycket speed har du egentligen. Inte tillräckligt. Det kanske bästa är att bara göra ett bra hopp istället. Skit i landning. Ju bättre hopp du har, desto större chans har du. Kanske mer så. Och så gör vi så. Aha. I have a plan, boys and grills. And everyone in between. Ooh. Där snackar vi. Oh! Rakt där på. That's a good. Den landade precis här på. Vilket betyder att nu har vi den kunskap som behövs för att göra en landningsbana här. En landningsbana. Typ så där. Och sen så bara spring this. Spring this. Maybe. Maybe have. Will that. I don't know if that will work. But we'll try it out. Oh, det här kan gå. Det här kan gå. Yeet. Yes. Ah. Okej, okay, vad var det som gick fel? Landningen kunde ha varit bättre kanske. Hoppet kan vara lite bättre med, tror jag. Vi fixar till landningen lite så där. Sen, hur ska vi stabilisera? Kanske så. Åh oh, nej! Så nära! Så himla nära! Okej, okay, så vad var det som saknades där? Det kanske är den här som förstör för det nu. Vi testar igen. Det måste vara lite sproing i den när man landar. Då kanske det går. Oh! Success! Åh, jag gjorde det på fy fan mindre än halva budgeten. Another drawbridge. No cheating now. Vad då tror jag fuskade eller? You may adjust which side of a split joint a material connects to by adjusting the numbers. Som att jag skulle behöva tutorial för att förstå hur man spelar det här spelet. I'm a pro, haven't you seen? Okej, okay, så D ska ta D1. B. Va? Hur kör ni här egentligen? Ja, du kommer först. Sen. I get it. And then we do a plonk in a skonk in a plonk. Now, it will work? No? Haha! Wait. Jag tror inte att den kommer hålla mitten. Haha! Första försöket nästan typ. Är det bara jag eller blir banan lättare och lättare? Okej, jag kommer ju klara den här första världen i den här videon. Hur svårt ska det vara? Vad skulle vi göra? Hydraulic management. Oh my god, det är tre bilar. Okej. Så vi ska definitivt ha en bro som går hit ner. Det måste vi ha. Det vi också måste ha är ju någonting. Okej, jag har en ny plan. Det här verkar ju inte funka. Så att min nya plan är att vi ska använda oss utav att den övre bron går sönder. Jag har en fantastisk idé här. Ni ska se. Så vi tar den så. Sen så flyttar vi ihop dem här. Vi gör den här bron stabil. Vi kollar först så att den här bron är stabil. Yes, okej. Okay, den där bron är stabil. Det är det enda vi behöver. Sen så behöver vi att den här bron... Nej, att den här bron sitter... Bonk, bonk, bonk. Typ. Så där kanske. I'm over budget. No. Okej, okay, vi måste göra en liten grej här. Så smack, bonk. Smack, bonk. Kommer det hålla? No! Jag måste ta bort en hydraulisk sak här.
Jag löser det här, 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 jag löser det här. Kom igen! Nej, kom igen! Det var ju för perfekt, det här kan fan gå alltså. Okej, nu gör vi en flytt så. Will this work? Oh, you get stuck there. Du måste ha lite mer så där. Kom igen. Okej, och nu kommer du inte upp istället. Okej. Nu måste du bara slå bort det där. Kom igen. Ta det igenom. Det här är svårt nu. Okej. Okay, it broke. Du får inte ha sönder bron nu. Oh. It can work. Det kan funka. Kom igen. Yes! Fy fan vilken bra bro. Och jag sparade 1,500 på den med. Så jävla bra. Jag tror det här är sista banan nu. Large bridge. We can do it. Hur gör vi detta då? Build a large bridge. Hur svårt ska det vara? Vi bara bygger wet över så här. Nej, det där var inte svårt. Så jag ville ha. Okej, okay, nice. We take a little thing right there. We take a little thing right there. To hold it together. To hold it together. Det här kommer nog vara en lätt bro att bygga alltså. Bro, brygga, breja. Pack. Bro, brygga, breja. Tjo heja. Okej, bank. Easy. Den är färdig. Never mind, it's not done. Now it's done. So close that it's supposed to get it. Okej, jag har en ny plan. Vi kör mitt gamla bro, bryggar, breja trick här. Låg bro med mycket kraft. Det är ett gammalt brobyggartrick som jag har bryggt. Ett bygga bro. Ni förstår vad jag menar. Aha. Okej, så det där kommer ju inte hålla så himla bra kanske. So what about we do something like say shutta hej. Okej. Det känns som att vi kommer ha en bad time. Okej. Ponk. Jag skiter i hur mycket pengar det här kostar. Det ska hålla. Okej. Det ska hålla. Så, kolla här. Det här är ett så fint mönster. Så om inte det här håller, då vet jag inte varför de har gjort det här spelet ens. Om man ska bli hatad för sina fina mönster, då vet jag inte vad man ska spela det här spelet än. Känns som att det är problem med mitt bygge här. Okej, så vart går det sönder nu? Överallt. Det går sönder precis. Det är den där. Varför är det alltid the first break på the first freaking thing? So what if I make all these things into freaking metal? Hur fan funkar det där? Okej, men vi klarade och jag var bättre än Stamsite för vi ser inte honom ens på listan här. Han var sämst och jag är bäst. Okej, det var tyvärr all tid som jag hade för Polybridge 2 idag. Om ni vill se mig klå Stamsite i fler banor så gilla gärna videon. Prenumerera om ni inte redan gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra och bye! Vänta, satt jag och spelade det här spelet 1 timme och 20 minuter? Nej, det kan inte stämma. Så lång tid kan det inte ta för mig att klara massa banor. Ah. Så lång tid kan det inte ta för mig att klara massa banor.